Hallå och välkommen tillbaka till en ny video av Shadow of Doubt. Förra gången så gjorde vi tutorialen. Och den här gången så börjar jag faktiskt spelet på riktigt nu. Så jag tänker att vi ska lämna våran lägenhet. Och så ska vi bege oss ut mot stan. Vi ska kolla lite vad vi kan göra. Här är någon som sitter. Tjena! Vill du berätta vad du heter för mig? Åh, du ville det. Nice, tack. Det kan vara bra att samla ihop lite information, för det kan vara bra att liksom kunna namn på liksom Bibo sen. Det kan underlätta liksom. Just det, jag kommer ihåg nu någonting, att står inte det någonting. Jag låste väl då? Ja, det gjorde det. Jag får med att ska stå någonting i den här texten här. Vi låser buff 6. There's one of those new sync disk in the... Så sync disk är någonting som... Jag antar... Jag tror det är typ som så här uppgraderingar till din gubbe typ. Så vi ska kolla våran mailbox. För vi ska ha fått en sync disk där. Jag antar att det här är min... Här ja. Sync disk. Sådär. Så vi ska försöka hitta... Oj! Reported murder. Vi har en ny murder case. Så vi får se om vi hinner... hinner installera den upgrade-saken där. Men vi ska gå till City Hall. City Hall. För att vi ska hämta en ny sån resolution case... papper liksom, ett formulär. Här har vi faktiskt där man uppgraderar, så vi skulle kunna faktiskt bara slinka in lite snabbt här. Just a bed. Ja, vi tar bara en bed här. Get in. Install. Ska vi se. A one of payoff will be credited to your account. Så vi kommer få 5000 så all cost is consumer. Eller damn. Jag testar att installa den då. Jag vill inte installa this. Ja. Woo! Jag fick massvis med pengar där. Det kommer ändå lätta väldigt mycket att ha så mycket pengar. Det är nästan så vi kan köpa en ny apartment redan nu. Men det får vi inte tänka nu på, för vi har ett nytt murder case. Så vi ska till City Hall för att hämta... Oj! Ja, har vi till och med polisen. Är det här det har hänt eller? Okej, polisen rushar ut här. Okej, plocka upp den. Bloody... 15-0 John. Okej, vänta. Var inte det... Är inte det den där vi kom ifrån? Eller jag tror inte det är där vi... Det var inte där vi bodde nu, va? Jag är lite osäker. Är det här vi... Var bor vi? Jag har redan glömt på var vi bor någonstans. Jag tror man kan se en sån... bok var vi bor någonstans. 15 våningar, det tänker jag inte springa upp för trappor, utan det... Det kör vi hiss. Men det är nu det börjar, för att nu liksom, jag har ingen aning vad det är som har hänt. Eller liksom, ja. Eller hur vi kommer lösa detta liksom. 15.01, ja, det är precis här då. Test. Okej. Okay. Så det är någon som är här inne fortfarande. Måste ju vara någon så här partner till den som har dött, antar jag. Men det är ändå lite sus, antar jag. Tjena! Vad är ditt namn? Paul Robinson, okej. Okay. Have you seen or heard anything unusual? Det hade varit chockande om du inte hade sett det. They were average height. Jag sa inte det. 5,30.
average height. Se. 5.30 AM tyckte han sa. Average height. Jag kan inte stava. Average height. Och det var i den lägenheten då. Johnston Terrace. Ta fram dig och så sparar vi den här noten också. Could you provide your fingerprints? Okej, det du ville göra. Good, good, good. Kan jag komma in? Tackar, tackar. Nu ska vi se. Vart har du kroppen någonstans? Det är en udda mening att ställa. Eller fråga, men... Här ser det ut som att vi har någonting i köket där. Släckte du precis lampan som... Ska du gå och sova? Tydligen. Någonting verkar hända här uppe med min gubbe. Kommer jag alltid ha den här effekten nu bara för att installera den där saken, eller? Jag tror inte jag läste riktigt det här. Consumer start quota will reduce the unsold cost. Down payment. Jag vet inte varför min gubbe liksom... Whoa, tittar lite så här konstigt. Ah, ja, lite... Vad är du här? Vad tittar du på? Oh. Vi spelar på gata 1731. Okej, okay, så tydligen är polisen på min sida nu i alla fall. Ska vi se. Kan du flytta på det lite? För jag måste inspektera vem detta är. Dig ska jag flytta undan för du är bara... take print. Search. A wound caused by a sharp object or blade. Okay. Slashed to death by a bladed weapon. Kan det time 5 och okay. Och det var nog allt där tror jag. Vi plockar fram den här. Se om vi kan. Oh. Vad händer det? Oh. Okej, någonting är buggat. har vi någon crumbled paper? Let's play. Okej, den här har jag lärt mig kan vara bra att ha faktiskt. För den kan faktiskt avslöja lite vem det är. Ska ni bara stå här? Stå och håll varandra som om det ska komma någon fiende från... ja. Jag har ju en kniv precis bredvid där, men... Frågan om det är just den. Fanns ingenting i soptunnan. Man får väl säga att det är lite jobbigt när min gubbe ska... Har vi inga fingerprints? Något sätt vi kan få tag på det. Jag ska säga take print. Tror jag. Okej, vi har i alla fall type C. Nej, jag ska inte slåss. Vi ska se, vi har en sponge här. Fingerprint type C. Är det... Gärna vill att take print. Jag antar att vi bara kan göra så här. Så, vi har någon fingerprint här. BF raid. Det här kan också vara viktigt att komma ihåg de här texterna här. Så vi ska faktiskt ta en bild på det där.
Så än så länge är det ganska likt tutorial-grejen där. Men det kommer säkert vara vissa saker som kommer att vara annorlunda. Unable to get last caller information. Okej. Okay. Vad är det med att dricka den där kolan? Jag dricker den här inne. Jag antar att det är det min gubbe behöver för att han håller på sådär. Han måste dricka som kolla. Okej. Okay. Nu verkar mitt aim vara fast. Har jag ens namn på den personen? Den har inte namn. Den hade jag namn på. Då borde vi kunna hitta... Vi ska se. Här är pengar. Det vill vi inte ta. Perfume note. Okej, okay, så här har vi en... någons kod. Här kan vi nog hitta lite intressanta filer. Här har vi Berta Ferry. Det måste väl vara den. Varför är det massa ljud? Phasmophobia? Hallå? Berta, are you here? Den har vi tagit, sa jag. Jo. Min gubbe börjar redan skaka. Men nu har vi sett koden där så vi skulle kunna bara starta igång datorn. Jag hade gärna uppskattat om de hade mer cola här. Här kanske. Här har vi. Okej. Okay. Då har vi hans ID där. Då vet vi hans namn. Och vart han jobbar någonstans. Jag vet inte vapen men... ja. Nu var det inte så han dog, men ändå lite sus. Här var hans... ja. Vi kan ta nyckeln, varför inte? Hans jobbrutin, den kan vi ju se spara. Okej, men vi kollar datorn. För här kan finnas lite information. Då var hans kod... 7271... Hela fan är det för bok eller siffror? Var det 7? 2, 7, 1. Okej, okay, det var nätet. Profile. Okej, okay, inget nytt där riktigt. V-mail. Har vi något intressant här? Here's an inspiration for a day. Never be satisfied. I'm sorry. It won't happen again. I swear to tell the truth. Things have been tough at home. Vad är det? To Berta from Adele. Min gubbe börjar räcka nu. I'm sorry. It won't happen again. I swear to tell the truth. Things have been tough at home. And I know it's been a fit in my work. I'll do better from now on. I work overtime to catch up. Please give me a few weeks to prove. To prove it all. Jag antar bara att det är så prov. Vi skriver ut det där. Take. Den var lite intressant tyckte jag. Så jag tror inte det är något mer. Det var den som var lite intressant kan jag tycka. Fanns det inga... Åh, vänta, det var. Eller? Gör det. Type D. Okej. Så den personens fingerprints är Type D. Vad hade han? Paul? Type E. Okej, då kan det inte vara Paul i alla fall. Känns det som. Börjar jag känna mig färdig här? Min gubbe börjar rycka massa så jag skulle behöva... Hämta en cola. Så jag tror jag nöjer mig här. Gärna skulle jag kunna kolla Pauls mail också. Bara för att liksom se ifall så inte Paul har något skumt mail. 5534. 5534.
kolla, få lite extra information om honom. Min gubbe börjar rycka rejält nu. Advice. Oh, här har jag någonting. Vänta. We don't mind, but I need some advice and I don't know who else to ask. It's about Callie. She came by tonight, but I could tell something that's wrong. And when I asked what was up, she just said she had to go. I'm an idiot. I know. Okej, vi printar den också. Jag vill gärna ha svaret också. Jag ska se vad detta är. Fabian, I hate to say it, but I was worried. This might happen. I'm pretty sure I saw Kelly hanging around with some low life recently at that place. You're too nice, Fabian. You can't tell. Think of yourself. Okay. Undrar som de jag har skrivit ut om den har någonting. Nej, jag måste hämta en kod. Oh. Okej, okay, jag är färdig. Oh. Okay. Tjena. Ja, det var något att jag kom ut där, för det hade någon annars blivit trespassing. Okej, okay, men vi fick lite intressant information där. Sen har jag ingen aning som sagt om de där mailsen makes sense överhuvudtaget, men vi har åtminstone någonting. Jag skulle vilja kolla telefonlinjerna också, men jag skulle behöva hämta kolla som sagt. Min gubbe verkar inte må så bra här kanske. Vending machine. Hotdog, cola. Ge mig. Okej, okay, drink. Okej. Okay. Så. Har jag en extra nu också? Ja, där. Det är bäst att köpa en till också, bara för säkerhets skull. Så jag tänkte att det som är grejen då med den här, att vi fick de pengarna gratis där. Men för varje cola vi dricker så, ja, dras priset ner där, så att vi kommer behöva stå ut med det här ett tag för att liksom få ner priset rejält. Vi skulle behöva hitta tillbaka till 1501 Johnston. Ja, det är ju en bild där, men och hjälp, allting kopplas till den här. Ja, det var bara här. Jag vill se om jag kan hitta lite telefonsamtal som har kopplats till detta. Visst är det här jag bor? Det är här jag bor! Okej. Okay. Vi ska in här igen. Ska vi se, har vi några samtal här? Det ser inte ut som att vi har några samtal. Ah, där, fast to unknown location. Så ja. Okej, men då har vi inget telefon. Ja. Grej att gå på. Så, ja. Men vi har ändå lite information som att gå på. Först ska vi se här, hans work ID. Vi kan kolla, har vi hans mail? Där har vi hans mail. From Adele. I'm sorry, it won't happen again. Det här mailet först. Så först är det från Fabian. Så börja med, okej, okay. Hope you don't mind, but I need some advice and don't know who else to ask. It's about Callie. Så det behöver inte ens betyda. What's weird, this might happen, I'm pretty sure I saw. Så det har säkert inte någonting med att göra. Så jag sparade nog helt onödigt. Men det kan ändå vara bra att spara. Vi skulle kunna börja med Sumo, om de vet någonting.
Så vi drar till hans jobb och ser om vi kan få lite information. Är det här eller? Det är locked. Finns det någon skylt som säger när de här öppnar? Hur mycket är klockan? 8:46. Vi skulle kunna försöka hitta den där personen som skrev det mejlet där, även om det kanske inte ens har någonting med det att göra. Så... kanske Adele. Chip. Vet lite mer. Så vi behöver hitta en telefonbok. Här har jag någon. Min gubbe börjar skaka igen. Adele Chip. Här. Vi lägger där uppe. Så. Och så går vi till den apartmenten. Ja, det är precis bara runt hörnet. Coola. Jag tror det var 17, va? Så vi kommer behöva ta hissen. 19 våningar finns det på, i den här lägenheten. Okej. Okay. Då ska vi se. Då är vi... var det den här lägenheten? Ja. Så vi testar att knacka. Det ser ut som att någon är hemma. Jag borde dricka en cola innan egentligen, men... Vi får se om de... Eller ja. Det står att sommaren. Så någon är hemma. Då ska vi se. Evening, what's your name? My name is Adele Ship. Yes, yes, yes. Have you seen or heard anything unusual? Nothing. Do you know this person? I work with them, that's about a fair. Suffers from depression. I saw them somewhere around bedroom towers. Mm. Vill du ha fingerprints? Bra. Jag ska bara se egentligen vad... Det är så här, och så... Type F, okej, men då är det i alla fall inte du misstänkt, skulle jag säga. Så vi kan cross out. Så. Men du finns ändå med där, någonstans. Nej, jag behöver inte ens prata med dig. Hej då. Vi skulle ju behöva kanske försöka... Egentligen kanske vi skulle ha brytit oss in i den där... I det sumo-baren där. För det är inte så bra kanske att göra snoka runt där när de anställda är där. Vi testar gå dit så får vi se. Och fundera på vägen. Jaha, det var bara här borta. Jag ber bara att det är 1000 människor runt omkring mig. Har vi någon sneaky väg vi skulle kunna ta? Det är ju någon väntgrej där, men det gäller ju att den leder in dit. Zoom. Tja. Men om vi knackar. Alltså det är hur många som är som kommer ju ner här. Bertrand Towers. Okej, så det är detta stället heter Bertrand. Vänta, varför syntes de? Ja, just det. Det är för att de jobbar ju här för att ha sumo. Nej, precis in till väggarna. Nej, det kommer alltså konstant hela tiden. Ser vi ändå. 4 pix.
Ja. Åh, tja. Keypad, det var sån keypad. Kolla dock. Men om jag kan typ... Ingen som sitter här ju så... Oj. Jag var inte meningen att jag skulle... Det blir direkt. Men se om vi kan... snabbt. Skit, typ över. Business card. Inte för att jag behöver det riktigt, men... Bandage. Oj, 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 okej, det där kanske inte var så smart. Okej, springa ifrån. Det var inte det bästa. Ganska kul att den reagerar inte av att liksom jag står där inne. Jag står där inne, jag har redan gjort inbrott. Men så fort jag tar pengar, då märker den av. Okej. Men har de öppnat nu eller? Det är ju typ den här tiden som man jobbar väl? 11:30 Tuesday. Ja, Tuesday det. Så det borde, han borde ju öppna snart. Eller han kommer inte öppna, han är död. Men någon borde öppna. Skulle ju kunna gå hem till henne igen och se om vi kan hitta en kod. 1703, så här. Har du kvar hemma fortfarande? Tjena! Det är jag igen. Kan jag få komma in? Okej. Ah, okej. Du gick med på det. Ja, okej. Då ska vi se. En kod vi är ute efter. Bedroom. Tjena! Jag började leta igenom dina saker. Jag bara... Det är lugnt för... Vad är det för något pengar? Det ska vi inte ta. Säkert har du inte kod här utan du har bara kod på kontoret. Så vi måste ändå ta oss igenom. Tja. Oj, ja, okej. Förlåt. Jag ska bara... Tja. Jag tror jag störde om jag skulle gå och sova. Varför sitter du här för? Har du någonting du vill dölja här bakom eller? De ska vi inte ta framför hennes ögon. Okej, du bara sitter helt enkelt. Ja, jag ska inte störa. Nej, hon har nog inte sina koder här. Det gör ju det hela lite mer svårare, men... Ja, nej det. Först bara ska jag... Den kolla. Och den här var lite klurig för att... Jag vill in på det yrket där. För att... se vilka det är som jobbar där. Men... ja, det var inte det lättaste. Att ta sig in där. Alltså det finns ju... Här vi kan bryta upp också, men det... Känns som att det kommer vara mycket folk.